3108 eller 3107. Vad säger den? Som ni ser grafen där. Vi ska svara på de frågorna. Vi har där. För vilka x är derivatan 0? Som vi ser här, det är bara den. Ser vi x är lika med 1. B. Är f' 2 positiv, negativ eller 0? Så f' 2. Vi ska kolla på 2 här. Här är 2. Så ser jag att den växer. Så det ska vara större än 0. Alltså positiv. C. För vilka x är funktionen avtagande? Så ser jag att det mellan här. Det ska vara x är mindre eller lika med 1. Enligt definitionen då. Det här är avtagande. Och sen D. Vilket intervall är funktionen växande? Det måste vara x är större eller lika med 1. Växande.